Den som har blivit bäst för mig, och det är ju på grund av sparandets inneboende succé. För att när du spar så gör du inte av med, och ligger bara kvar även när det, när det går dåligt, och så, så fortsätter du bara putta in hela tiden. Så alltså månadssparar typ? Ja, ish. ish. Mm. Så har just Investor varit mitt eh, bästa i kronor i alla fall. Men det känns också achievable för vanliga knegare? Ja, så in i vasken.